Det blir en het filmsommar på TV1000. Vi är extra stolta över att kunna visa vår egen samproduktion, biosuccén Vinterviken, i sommar. Pop quiz, hot shot. There's a bomb on a bus. Höghastighetsaction i speed. You slow down and this bus will explode! TV1000 kan som enda nordiska tv-kanal bjuda på biosuccén De misstänkta. Nobody ever believed he was real. I'm telling you, it's Kaiser Soze! There is no Kaiser Soze. Ryttaren på taket, en storslagen fransk äventyrsfilm från regissören som gjorde Cyrano de Bergerac, med årets Oscarsvinnare Juliette Binoche och sexsymbolen Oliver Martinez. So scared. Jack Nicholson och Michelle Pfeiffer i sommarrysaren Wolf. Antonio Banderas i en sensuell thriller. Falling in love with somebody, but meanwhile I gotta check first to make sure he's not a psychopath. Don't fucking move! Never talk to strangers, bara på TV1000. Fan, ta vägen. Stellan Skarsgård i Zero Kelvin, endast på TV1000. Men vi är fan en vän. You have been chosen to defend the realm of Earth. Mortal Kombat, baserad på tv-spelet med samma namn, ser du enbart på TV1000. Se kritikersuccéerna Blue in the Face och Smoke, exklusivt för TV1000. I get scared like in Sweden. Execute. Mycket specialeffekter blir det i science fiction-filmen Gräsklipparmannen 2, bara på TV1000. The future is now. Priest, ett starkt kritikerrosat drama om förbjuden kärlek, exklusivt för TV1000. This is my body, which will be given up for you. Die like a man. I Bad Girls är det tjejerna som gör västern osäker med Drew Barrymore, Andy McDowell och Madeline Stowe. Svalka er med TV1000 Summer. In the name of the government of France, I order you to open this door. Varje söndag öppnas en alldeles speciell dörr för dig. Dörren till klassikernas värld. Now, if you'll just point me in the right direction. Must you speak to me with your mouth full? Oh, Jim, they're killing you. I've never before felt or seen anything like it. But I don't even know your name. Stella! That's pretty tough competition. Say that again. Why do we do this? Fireworks, my dear. There are going to be fireworks. Ett fyrverkeri av skådespelare och regissörer som förevigat sina namn i filmhistorien. Varje söndag från klockan 10 på TV1000 Cinema. TV1000 ger dig valfrihet. It's Willy! It's Willy! Bland storfilmer och biografsuccéer. På TV1000 och TV1000 Cinema startar en ny filmvisning varje timme. Här finns något för alla i familjen. Välj bland hela 6 långfilmer varje kväll på 2 kanaler till priset av en. På TV1000 finns det alltid något värt att se när du vill se på TV.